Hej alla trollkarlar, häxor och mugglare. Det är jag som är Pattan Potter och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Harry Potter här på kanalen med Stärstick. Jakten på professor Snigelhorns hemlighet, hans minne, den fortsätter. Kommer vi hitta det idag? Det vet jag inte, men det ska vi ta reda på. Men först så vill jag lägga ett stort tack till Warner Brothers. Eftersom att det är de som är med det här spelet. I vanlig ordning, glöm inte bort att lägga en stor, en extra stor och extra magisk tumme upp. Så tar vi och kör igång. Vi ska ta oss hit upp för trappan. Och så ska vi ta oss och gå ner för trappan. Och så ska vi ta och gå vidare. Nästan huvudlöse Nick. Jag vet att jag ibland säger huvudlöse Nick, fast han heter nästan huvudlöse Nick. Jag får en par kommentarer om att jag säger fel. Och jag gör ju det. Jag säger fel ibland. Det är så kan det vara. Jag vet att han heter nästan huvudlös Nick, för han är inte riktigt huvudlös. Ja, ska vi gå hit eller? Ja, det ska ju. Jag måste ta mig ut igen. Det var ett himla rännande fram och tillbaka till den här tågstationen. Ska jag ta mig tillbaka till London kanske, eller? Ja, jag vet att det kan spre massa vatten, men det är väl inte det jag ska göra nu, va? Eller? Gud vad snabb han är. Han är riktigt snabb. Han har fått så mycket mer sprutt i benen. Den där vill jag inte åka, inte än i alla fall. Den är alltid kul att åka, men inte just nu. Nej. Okej. Okay. Då hoppar... Nej, ursäkta. Ursäkta. Hopp i hopp. Så. Ah, titta där uppe. Där har vi ju någon som jag behöver ta och fånga. Men vem kan det vara? Hur tar jag mig upp? Ja, det kommer jag säkert lösa på något sätt någon gång i framtiden. Vad vet jag? Förhoppningsvis. Åh, vi är hemma hos Weasleys. Just det. Jo, vi är hemma hos Weasleys. Åh, nej. Nu blir han galen. Professor Lupin. Okej. Okay. Vad hände där? Nej men titta här. Jag har gjort det här till dig. Ät upp allt. Är det popcorn? Eller? Nej. Det är muffins. Det är inte popcorn. Det är väldigt... Det kan vara popcorn om det är jättestora popcorn. Men det är muffins tror jag. Eller kakor. Och så kommer Ron och förstör alltihop. Mer till mig. Num. Typiskt Ron att göra sådär. Vad har vi här inne då? Åh, massa mugglar mackapärer. Anker. Han har en fascination för anker. Va? Den här tvättmaskinen är, eller diskmaskinen, var det nu? Nej, den tvättmaskinen, den verkar inte speciellt snäll. Det verkar som att den vill mig illa. Okej. Okay. De här ankarna ska vi ha varenda en. Men jag saknar... Ah, där ser jag. Jag ser den fjärde ankan. Där är väl den. Aha, den är bakom. Nej. Jag kunde ta den då. Och jag fick en Ravenclaw-grej. Trevligt. Kan jag skjuta på den här? Jag ska ju ta mig ut. Är det där ett flipperspel? Det verkar det vara. Den här radion, den kan spela lite musik. Ja. Oj, nu förstör jag allting. Det var inte jag. Ja. Men spindeln, den kan... Jag inte göra någonting med heller. Ah, ja. Då fortsätter vi utforska. Här har vi en mackapär som behöver... Macaparas. Jag tror jag kan byta till Arthur. Vad har han för grejer? Han har ju Reducto. Reducto vill jag ha här. Där hade vi en spindel. Och en... Ah, den här ska ju till... Den är hungrig, det är det! Ja, okej. Okay. Den ska spotta ut en grön... Det var en keps. Jag tror det var en boll. Men tydligen så ska den spotta ut någon grön sak.
Eller person kanske. Här har vi kroppen. Det är ju faktiskt kläder. Det är inte en person. Så, här får du en tröja. Num num. Gott är gott. Ja. Oj, här var det pengar. För hela slanten. Vart har vi den sista då? Vart har vi den sista? Ah, ska du det? Ska jag ha augmenter där kanske? Kanske ska... Ah, titta! En blomma! Och den hade... ingenting annat. Nähä. Eller? Nu är du väldigt törstig. Eller ja, du hoppas att du inte är törstig längre. Nähä. Det funkar inte. Den här kan jag inte göra någonting med. Ah, du vill ha vatten! Varsågod, ta massa vatten. Kan jag använda... Nej. Jag tror jag kanske kan skjuta på den här. Men vill det... Nej, okej. Okay. Då gick den sönder. Ah, ja. Då finns det en till sak. Ska det vara den här kanske? Ring, ring. Det måste vara någonting av de här sakerna jag ska använda. Vart har vi byxorna? Allting går bara sönder. Det var inte meningen att förstöra allting. Jag vet att jag måste ha mörk magi för att kunna använda vissa här sakerna. Det är ju en gammaldags skrivmaskin. Vad trevligt. Här har vi något grönt. Nähä, nähä. Det var någonting grönt där. Kan jag ta det? Nej. Men alltså, ursäkta mig. Det ser verkligen ut som att jag ska göra någonting med de här sakerna. Det här är ju, allting här är ju trasigt. Ah, vi får panga på. Vi tar pangar lite till höger och vänster. Vänta nu. Den här lampan. Nej, men det är en brödrost. Är det den jag ska använda? Ja. Okej. Okay. Det är saker. Det går bara sönder till höger och vänster. Det är i och för sig jag som förstör dem. Men alltså, vart tar vi den sista byxorna? Ursäkta mig. Ah, det var bara en grön lampa. Vart är byxorna? Harry. Ska du ta dina egna byxor? Ska vi färga dina byxor gröna? Den här lampan, den kommer... Nähä. Men okej. Okay. Jag går ju bara förstör alla saker. Du kommer ju pappa Weasley bli jätteledsen på mig för att jag förstör alla hans samlarobjekt. Men någonting är ju jättekonstigt. Varför har jag inte fått ett par byxor? Var är byxorna? Var är byxorna? Eller ska det vara någonting med fokus? Vill du ha fokus? Nej, det vill inte. Vad vill du ha då? Augmenter kanske. Ja, men ge dig en massa vatten. Nej, du vill inte ha vatten. Det är någonting här som jag ska använda vatten med. Är det den här? Nej. Det här är ju jättekonstigt. Vart är byxorna? Ska vi skjuta på Harry så att han tappar sina byxor? Kanske det. Jag hittar ju inte någon... De här kan jag inte göra någonting med. Om jag nu inte kan... Har jag någon trollformel? Nej. Det är jättekonstigt. Vart är byxorna? Hörru du, fram med byxorna! Visa dina byxor! Nedrans tvättmaskin. Det är så himla märkligt. Det ser verkligen ut som att jag ska använda någon av de här sakerna. Men ingenting funkar ju. Harry. Ah. Du skämtade med mig. Ska jag... Är det så här bara? Tar jag mig ut nu? Fast den ser mig ändå. Nej. Då stämmer ju inte det.
Jag ska ju hitta resten av sakerna. Var är mina grejer? Du måste ha mörker magi för att... Ja, jag vet att jag måste ha mörker magi, men hur ska jag ta mig härifrån? Är det någonting uppe i taket som jag missat? Nej. Vad har jag missat? Vad har jag missat då? Här har vi ingenting. Harry. En Defindo kanske? Nej. Den pekar ju hitåt. Om jag ställer mig så här. Ingenting. Ska jag bara hoppa upp på den kanske? Nej, det ska jag inte göra. Nu vill jag att du ska funka. Ge lite mer vatten då. Fast det funkar inte. Det är inte rätt. Han kan ju svälja mycket vatten som helst. Det är en tvättmaskin. Någon, alltså jag förstår inte. Vad är det jag sitter fast i? De här grejerna, alltså jag skulle ju vilja använda någon av de här sakerna. Men varför får jag inte göra det för? Det är så himla märkligt. Fokus, nej, inte Defindo. Aha! Du höll i skiftnyckel. Oh my god! Skämtar du med mig? Hur kunde jag missa att han höll i skiftnyckeln? Varför visade han inte det tidigare? Vilken rackare. Det där hade jag ingen aning om. Att han hade skiftnyckel. Nu är det ju jättelogiskt. Oj, så länge jag satt med det här och inte riktigt visste vad jag skulle göra. Men ja, det är kul. Ska du spotta ut byxorna nu då? Tack. Jesus Christ. Det där borde man ju ha... Ja, det där borde man ju ha förstått faktiskt. Ja. Jag har skapat på byxor. Ja, varsågod. Här får du num. Ja. Äntligen, nu är det mätt och belåten. Fruktansvärt irriterande. Varför såg jag inte skiftnyckeln tidigare för? Åh, titta! Här får du en tårta. Bellatrix Lestrange. Harry, det är inte bra att springa efter henne. Men min tårta då? Där vill Lupin och Tonks. Nej men! Åh, oh, jordgubbstårta. Vad gott. Ah, ska vi ta och hämta barnen? Det är kanske det vi ska göra. Nice. Kan vi ta och spraya lite grann här? Vi måste ta och spraya bort elden. Finns det något mer eld här någonstans? Här har vi eld. Den kan jag ta bort. Så. Men den där stora, den kan jag inte ta än. Då måste jag ha någonting annat. Förmodligen, den här vattenkanonen ska jag använda till det. Nice. Och den här kan jag inte använda heller. Nähä. Vart har vi mer eld då? Här har vi mer eld. Åh, titta här. Här ska vi ta och fylla vatten i jorden så att någonting får växa. Oj. Det blev blommor. Ingenting annat. Jaja, då får jag ta det. Släcker de här eldarna. Wow, vad pengar. Riktigt, riktigt nice. Okej, nu arrangerar vi om de här... Nähä. Jag trodde vi skulle arrangera om stockarna eller bygga någonting coolt, men det gjorde vi inte. Jaha, ja. Nej, men då får vi helt enkelt göra så här. Då får Lupin ta och bli varulven så han kan gräva. Det ser så sjukt roligt ut när han transformeras. Så, där har vi en dörr. Den kan vi ta. Ett handtag, det är inte en dörr, men ett handtag. Men Lupin, du är väl tillräckligt stark som varulv, va? Då blir du råstark. Ja, titta. Superstark. Ah, där har vi glasögonen. Ja, kan Lupin, eller varulvslupin, få glasögonen på sig? Så sjukt bra. Ja. Fast du kanske inte kan... Jo, det kan du visst. Du kan bygga ihop det här. Tänkte att du inte kunde göra det, men det kunde du.
Då ska vi fylla den där med vatten. Det kan Tongs få göra. Tongs, du har augmenti. Fyll den här med vatten så vi kan kanonisera. Du måste spraya in, inte utanför. Nice. Okej. Hallå. Kan jag få spraya ordentligt? Nu vill jag ju... Jag når ju inte till andra sidan. Det är ju lite dumt. Här fanns det mer grejer. Det gör väl såhär, Molly, du får ta glasögonen. Jag litar inte på Lupin längre. Han... så fort du får de här glasögonen på sig ser de så himla förvånad ut. Eller som... De ser ut som att de inte riktigt vet vart de är någonstans. Den här... titta här. Den ska hit. Vad blev detta då? En mangel! Nej men titta, jag manglar fram en Molly. Molly Weasley. Trevligt. Trevligt. De här pengarna ska jag ha. Det är också trevligt. Mycket bra. Mycket trevligt. Roligt ska det vara. All right, de här delarna kan jag inte använda än. Jag kanske kommer få använda dem sen. Här har vi en... Ett hjul. Den ska hit. För jag måste flytta på den här sen. Så. Men jag tror inte att det där räcker. Vi måste ha mer saker. Här ska vi spela boll. Ta bort de här eldarna först. Jag får ju trots allt ganska mycket... Aj. Den där ska vi ta. Jag får ju trots allt ganska mycket pengar av de här eldarna. Så att det är ju inte så illa. Nej men... Sitter du här i badkaret alldeles själv? Men det ser ut som att jag... Nu är det nedkyld, va? Perfekt. Nu kan du också få vara med och ha roligt. Vi har så roligt tillsammans allihopa. Den här måste vi bygga. Nej, vänta. Den där ska jag ta och fixa. Så. Ajabaja. Herregud. Varför spottar den bort pengarna så mycket för? Jag tror att Lupin, du får ta och bli varulv igen. Jag vet inte. Ska han gräva? Nu. Ja, just det. Han gräver fram den. Självklart. Och vem ska Lupin springa igenom det här? Snälla, säg att Lupin kan göra det. Nej, jag vill att Lupin skulle kunna ta sig emellan. Han kanske kan göra det, vi får se. Vad har vi mer då? Tonks, Molly och Arthur. Kan Lupin? Alltså Lupin är den enda. Så är det han som ska ta sig igenom här? Gör han det? Nej. Det gör jag inte. Han är för stor. För Tonks har ju inte... Kan inte plocka fram någon... Något djur. Nej. Och det kan inte heller Molly göra. Och inte heller Arthur Weasley heller. Nej. Nej, då måste det där vara en extra grej. Då är det säkert... Här ska ju Arthur vara och fixa. Så, ta och bygga ihop den här nu. Du är duktig. Så där, nu kan vi köra. Brum brum. Nej. Den flyger. Den kör inte, den flyger så sjukt bra. Oh my god. Nej. Jag vill använda. Nej men titta, en dödsätare. Hör du din lille buse? Ska ta och kyla ner dig. Hålla på det där viset. Då ska vi ta lite vatten här. Så. Och så. Och så fortsätter vi. Vad ska vi bygga ihop här då? En morotsmackapär. Morotsuppsamlare. Det här liknar ju ingenting. En morotsskjutare. Ja, självklart. Åh, titta. Där har vi en Weasley. Eller nej, en student i nöd var det. Inte en Weasley. Kan jag förstöra den här? Nej. Okej. Ska vi ta den här då? Då flyger vi hitåt. Det är så sjukt roligt att man ska ta och flyga. Varför behövde jag ha... Ursäkta. Varför behövde jag ha julen för? När jag ändå ska flyga. Alltså, kom igen. Ja, nej, vet du vad?
Vet du vad? På riktigt. Så. Då hoppar vi av här och så gör vi sådär. Nej. Nej. Så. Så ska vi spreja lite grann här. Nu har vi fri passage. Det är lite synd att jag inte kan direkt byta gubbe att jag måste hoppa av. Är det hit vi ska, eller? Jag tror det. Nähä? Är det inte hit jag ska? Ska jag hit då? Vart ska jag? Vart ska jag då? Nu. Hela huset brinner. Det är hemskt. Och nu kommer vi snart att hitta vår kära Potter. Konstigt att de bara flyger bort sådär. De här då, kan man... Nej. Kunde inte använda dem. Här ska vi ha Lupin som ska få gräva. Gräv i gräv. Säg så, gräv nu. Var en duktig varulv och gräv. De där kan ta... Wow! Vad är det här? Det är knivar och grejer. Vad ska det här bli? En sax, ja, givetvis. Vet jag ska klippa. Tonks, det får du göra. Den passar ditt hår. Färgen passar ditt hår. Så. Jättebra. Jätteduktigt. Kan det här. Snyggt. Bra jobbat. Så. Ah. Jag ser att här framme. Här kanske det till och med blir någon form av strid. Men innan vi går dit så måste jag utforska här. Jag har ju så... man ser hur de håller på att fightas där borta. Dödsätarna och Potter. Eller visst är det Potter? Jo, det borde vara Potter. Nej, men titta här! En lodda! Det här måste vara något speciellt. Lupin. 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 Gör om dig till din varel. Och så gräver vi. Wow, en stubbe. Nej, men titta här! Det var Tonks! Det var Tonks. Nu när jag ändå har Lupin så kan jag lika gärna ta och gå förbi här. Och ta bort den här. Båten som var i vägen som de inte kunde klättra över. För det är alldeles för jobbigt. Därför måste man slita sönder den. Åh, titta! Dödsätare! Smaka på den här! Smäck! Där behöver jag ha glasögonen. Som jag inte har. Jag tror inte att jag får fram glasögonen här heller. Nej. Mest... Nähä. Kan jag inte... Nähä, jag kan inte ställa mig där. Ah, man ska stå på den här och förflytta sig. Ah, ja. Då kan jag inte ta den. Jag skulle behöva ha en Dumbledore för det. Nej, men titta här. Här har vi grejer. Hörru du. Jag måste ju få veta. Alltså innan jag går till Potter. Så jag måste. Nej, inte Tonks. Jag ska ha Lupin. Gör om det till varor. Hur svårt ska det vara? Gör det. Lupin. Varför vill Lupin inte göra sig till varor för? Nu. Ja, men det där tycker jag inte om. Smaka på den här. Nej! Nej! Det var inte... tusan. Jag skulle ju ta fram glasögonen. Bellatrix, det är hennes fel. Han ser galen ut också. All right. Då är det ett fight. Whoops. Okej. Okay. Vem vill jag vara? Jag vill vara en Tonks kanske. Tonks fixar det här. Smäck, smäck, smäck. Bellatrix. Du ska åka på en riktig propp. Nähä, en grön stråle. Jag måste ha en annan trollformel. Nej, titta här. Nu ska vi ha en Wingardium Leviosa. Nej, men varför tog du inte den där? Den där borde jag kunna ha tagit. Så. Den där då? Nähä. Den, så nu, äntligen. Åh, smäck.
Nu är hon galen. Eller nere för räkning. Sådär. All right, då ska man bara hålla sig borta helt enkelt tills Bellatrix plockar fram typ ett ankare eller en spade eller ett däck eller ja, någonting. Där är väl varulven. Åh. Nu ska ju ska plocka fram inte Ginny, vi ska ha Lupin. Lupin. Du ska fightas. Nej, då hann jag inte. Ja, nu du. Smäck. Nej. Varför kan jag inte få göra någonting? Det var konstigt. Det var mycket märkligt. Jag trodde att jag skulle få ha en varulvsfight med Lupin. Okej, nu är det bara hålla sig borta. Bellatrix. Smäck. Ah, du missar mig. Haha, du är inte så smart du. Jag är smartare. Jag skjuter på Harry. Okej. Okay. Inte den. Okej. Okay. Men den ska jag ha. Ta smaka högaffel. Sådär. Då är det en smäll till alltså. Hur ska man kunna värja sig mot honom? Alltså det kommer jättemånga dödsätare. Men den här... han är som... typ som en vampyr... Vad är han egentligen? Det är nästan att han är som en vampyrvarulv. Fast han ser inte ut som en varulv. Han kanske är någon form av hybrid. Han lever ju om som en varulv i alla fall. Nej, inte Lupin! Nej! Whoops. Jag fixar den. Jag höll på att missa den där. Jag var så helt uppe i varulvsfighten så jag höll på att missa allting. Åh nej, inte huset. Kära huset. Stackars Weasleys. Och Ron, har han inte ätit upp den där än? Det borde han ha gjort för länge sedan. Stackarna. Deras fantastiska hem. Ja, det var taskigt. Mycket, mycket taskigt tycker jag. Bellatrix. Vilken skitstövel. Där kan vi hoppa förbi. Där kan vi hoppa förbi. Det här kan vi hoppa förbi. Och det här kan vi hoppa förbi. Och så får vi se vad... vad för någonting som ska hända i nästa avsnitt. Nej, fick inte se någonting. Spännande. Ja, ja, men vad som händer i nästa avsnitt får vi helt enkelt ta i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ha tittat. Glöm inte bort att lämna en stor magisk tumme upp. Skriv en kommentar och om man inte prenumererar på kanalen så tycker jag man definitivt ska överväga att göra det. För det kostar ingenting. I vår Instagram finns länkar nedanför i videobeskrivningen. Kolla in den också. Så helt enkelt, ja. Vi ses i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som Pattan Potter. Hejdå!